Tja, tänkte vi skulle titta lite på P:s variabler, hur det funkar. Vi börjar med siffror, vi tittar lite på matematiska funktioner som P:s bjuder oss, så det blir lite lättare att skriva koden. Jag sitter här med min testsida. Mallsidan har jag förberett där. Den är dagen till ära så blir den svart och grön. Jag har lagt till en stylesheet helt enkelt och stylesheeten sätter bara förgrundsfärg och ger mig en lite större fontstorlek. Det är inte så mycket. Men det är lika bra vi sätter igång va? Jag tar en kopia av min mall och döper den till numbers.pop. Och jag får väl ta och öppna upp den där. Jag kan byta namnet på dem. Tar väl inte så där jättelång tid kanske. Så blir det lite snyggare. Här tänkte jag nu skriva min POP-kod. Jag behöver inte sluttaggen för jag ska bara skriva POP-kod i resten av den här sidan då. Och låt oss skapa en variabel. Ålder lika med 48. Någon är 48 år. Låt oss bara pröva att skriva ut den så vi vet att vi är liksom på gatan här då. Echo. Mikael är dollar age. År gammal. Jag skulle skriva ung, men det hjälper nog inte. Gammal. Sådär. Nej, men vi kör väl på den. Ska vi se. Vi laddar om sidan. Nej, det kan vi inte ladda om för att det är mallsidan jag är på. Så jag får gå tillbaka och så tar jag min numbersida. Mikael är 48 år gammal och ja, men det får väl vara en. Det är en bra start. Vi tar en paus och sen kör vi igång med mer variabler. Synas.